Om inte du kan komma till Rix FM Festival får Rix FM Festival komma till dig. Rix FM Festival hemma hos drar ut på turné. Tänk dig en exklusiv spelning i din trädgård, ditt vardagsrum eller på altanen med artister som... Det här är Sandro Cavazza. Det här är Miriam Bryant. Det här är Maria från Smith & Tell. Hej, dotter här! Och kanske så ses vi hemma hos dig. Anmäl dig på rixfm.se och fortsätt lyssna på Rix FM för att vinna. Rix FM Festival hemma hos. Så gå in och anmäl dig på rixfm.se så ses vi i sommar.